Går det bra, Björn? Lite vingligt. Ja, ah, det är så nice i början, när ingen har varit kört upp allting. Allt är mjukt, oåkt. Ja. Måste inviga det också. Ska du inte ha glasögon, Björn? Ja. Ja, det kommer ju inte. Måste se vart du åker, Björn. Ja. Ja, ja, det får man göra. Det är jätteskönt att åka. Gud. Början på säsongen, perfekt. Känslan var att du kraschar varje sekund på dig. Ja, det är sjukt att det är 9 december och det är så här mycket snö. Helt galet. Very nice. Åker vi till den där liften då, Björn, rakt fram. Hit bort. Den skulle vara öppen. Åh, vad mycket snö. Vilken kass inbromsning. Wow, shit! Han vurpar på inbromsningen, det är bra. Vi snäddar över dit då, till vänster kanske. Ja. Jag säger kass inbromsning. Jag gled ner där så bara, blup. Knappt vurpar, jag måste göra något ordentligt också. Oh, mycket snö.
det bra, Björn? Okej. Okay. Ja. Ja, den här banan. Ja. Ja. 100%, precis. Ja. Åh, vad skönt. Det är så himla skönt när det bara är så här mjukt överallt. What the? Åh, oh, my. Oh, vad mjukt, Björn. Oh, shit. That's so good. Snurra runt, snurra. Oh, ja, du kan göra så här, du. Woohoo! Du kör ju som en galning. Står man bara skriker ut i skogen. Nej, aldrig lugnt. Har vi nog mer fart för att ta? Jag tror inte jag har nog mer fart. Jag nickar chansar. Slut på fart! Va? Ska vi också testa den där eller? Vi tar ner i vägen. Och så får du akta när de kommer där då, Björn, så att du inte åker in i någon. Det här är jobbigt i bena. Galning! Oj. Precis, Björn, det är bara att flytta. Ta åt sakta och träna på de här. Titta hur Jonte gör. Och så växlar du över. Så där är jag precis. Och så vinklar du lite grann. Titta på hur Jonte gör. Ja, nu har Nicke på att köra på dig, det var lite taskigt. Ja, men prova igen, prova igen. Ja, och så svänger du, och så andra sidan också, så där ja.
Upp här. För lite fart. Ingen. Nej. Ingen hoppar mycket på. Satan, vad fan. Jag hann inte se det. Jag såg att du var fast i snön. Var det tvärstopp? Ja. Jag hann inte se. Skulle jag luta mig tillbaka ännu mycket? Jag luta mig tillbaka så jävla mycket det. Ja, det är mjukt i alla fall. Här är det ju ganska lugnt, Björn. Sen blir det mycket brantare sen. Ja, Nicke. Ja, men vi svängde in mot varandra. Nej. Man är väl lite ovan bara. Bara vänta in Björn lite. Det är väldigt mjukt i alla fall. Ja. Jag trodde det skulle vara mycket hårdare. Som Jonte sa, när det är brant och folk har plogat så får vi se hur det blir. Ja. Det går bra Björn än så länge. Här kanske det blir lite brantare Björn, här framme. Då får du ta det. Köra lugnt. Det har varit tvärbrant. Så jag tror vi glider över så här Björn, ditåt. Vi åker hitåt Björn. Om du byter håll och så sen kör vi ditåt. Kör vi ditåt och stanna där. Då håller du åt det där hållet nu då. Håll åt det där hållet och så far du dit. Ska du följa med idag? Här också. Där ja. Det här var ju ganska... Och ganska mjukt ändå. Alltså även efter de här kanterna. Ja, och så glider du bara hitåt. Kan du bara glida hit? Jag tyckte det var nej, inte hela vägen ner. Nej. Sen är det här är mjukt. Här kan du bara ploga ner. Så antingen plogar du bara rätt ner eller så tar du... Lite efter kanten här. Den kan ju inte vara allra roligast för det här. Den här nej. Den funkar. Jag tror jag ska försöka byta håll, men det är lite... Ja, snyggt! Och kvist! Kvist, ja. Och så byta igen då, byta håll. Ja! Oj! Nick. Ja. Okej, jag hinner svänga.
Ja, byter håll. Och antingen kan du åka rätt dit upp och så sen ner igen. Du kan åka över så här, Björn, hit till den här då. Ja, sätt ner skidorna, Björn. Björn! Sätt ner skidorna så du stannar. Och så vänder du och så kör du ner här. Vänd och så ner. Så. Så där är jag. Nej, inte hela vägen. Lite grann. Plumsa igen. Va? Han plumsa igen. Oh, nej. Crash. Är det bara åka? Ja, det är ju uppklart. Ohoho! Kanske inte ska titta bak där. Här var det inte åkt. Oh här är det jättestopp. Jag tror de har åkt. De har sänkt ner här och kört spår. Oh. Här var det här. Inte så många som har åkt än. Jag gör ett spår här. Spår. Spåra. Spåra. Åh oh, nej. Här blir det stopp. Nej. Helt okej. Okay. Nej. För lite fart. Ja men, tog slut på fart. Men, nej, stopp, stopp, stopp. Kör du. Du kommer komma ikapp mig. Ja. Men inte om jag kommer ikapp dig.
Oj, oj. Nu har jag för mycket fart. Jotte, nej! Ladda lite. Slipp jag bromsa och stanna av. Åh! Vilket dropp! Det var ju kul. Det var bara ett ställe där det tog slut på fart, annars hade det gått bra. Nicka prova först. Okej. Okay. Ja. Får vi se om han har någon fart. Det tog stopp förra gången jag försökte, men tänkte om man har. Nej. Bra upp dig. Ja. Jag tror jag kör här. Jag kör ner. Det var värt ett försök. Det blir mörkt. Det är väldigt mörkt. Ja, upp! Oh, we made it! Jag vet inte vars Björn och Jonte är, men... De, jag tror de kommer lite efter. Ramlar du? Jaha, oj då. Ja, du kan åka före då. Förutom att man inte ser någonting. Ja, nej. Man ser dock ingenting hur mycket det är.
Ja, ah, man ser ju ingenting. Vad är det för mad lads? Oh my god! Vars landade han ens? Björnkrascha. Jag stannar här bara. Ja. Det var julfest igår på jobbet. Jag har... Ja. Träna lite svängar, Björn. Prova lite svängar. Ja, prova här får jag se då. Ja, och ja. Lite svängar då. Titta på han som åker där. Kolla vilka svängar. Tjung. Ser du vad de laddar? Där kan man träna och bli duktig. Full fart. Då kör vi. Kom igen nu. Kom! Är du klar? Okej. Okay. Vi åker ett till. Är det sista åket? Sista åket. Inte köra galet. Jag såg på din blick, Björn. Jag bara lyste i ögonen och bara... Började göra planer. Nu kör vi då.